Hej hörni, välkomna till mitt lilla kök. Ja, hur många gånger har jag sagt det? Jag har inte laddat upp någonting på typ en vecka nu. Jag har i ärlighetens namn haft bara världens sämsta vecka. Ja, men jag tror inte att jag har lust att prata om det i den här videon. Därför att jag känner att jag har lagt det lite bakom mig. Men jag kanske gör en life update efter den här videon. Vi får se. Men det är därför jag inte laddat upp någonting, för jag bara känner så här. Life sucks. Men nu har jag kommit över den känslan. Nu är någon som pratar här också. Alltså det är alltid en massa folk som håller på och springer fram och tillbaka utanför och skottar och grusar och mäckar och så vidare. Jag blir lite distraherad, men nu ska vi fokusera. Så här va. Jag såg häromdagen att Therese laddade upp en video med mens hacks. Och hon har ju laddat upp en hel del olika videos med hacks genom åren. Och jag tänker alltid, gud, det hade varit kul att ladda upp klimathacks. På något vis så har jag liksom inte riktigt fått ihop det i min hjärna, därför att det känns som att hacks är en lösning som går snabbt. Alltså någonting som förenklar din vardag. Och det är, så här, ja, men det är snabba lösningar. Och jag har alltid en tendens att tänka för stort. Jag bara, men hur ska jag få ihop klimathacks? Men, alltså, ja, det är verkligen mitt problem. Jag tänker för stort hela tiden och måste rädda världen i en enda gärning. Alltså det här skapar mig så mycket ångest. Men nu har jag i alla fall förberett, eller nu tänkte jag dela med mig av 5 stycken klimathacks som nog kommer underlätta din vardag, men som är bra för dig och klimatet, och som nog också kommer att spara dig lite pengar. Så jag tänker att det kanske också kan vara en definition av hacks. Jag vill det i alla fall, så nu är det det. Här kommer det första. Nej, jag inser att jag har glömt en del av mitt första hack hemma hos mina föräldrar, därför att jag bodde ju där under några veckor innan jag fick tillbaka min lägenhet. Men vi klarar det här i alla fall. Det första hacket handlar om batterier. Jag brukar handla mina batterier på Clas Ohlson, och de har ju dels såna här blåa vanliga batterier, men också såna här vita uppladdningsbara. Och jag tycker att det är ett grymt hack att skaffa uppladdningsbara och också den här laddaren, så att man kan ladda sina batterier. Alltså, man slipper springa till butiken och handla nya batterier hela tiden som man lägger pengar på. Och dessutom så slipper man springa till återvinningsstationen. Alltså grejen är att jag bor ju i en jätteliten förening där jag inte kan slänga batteriet här på gården. Jag kan inte heller slänga batteriet vid min närmsta liksom återvinningsstation. Utan jag måste åka till återvinningscentralen som ligger... Alltså det är... Jag skulle säga att den ligger nog en mil härifrån. Alltså det är liksom inte görbart. Alltså, så att jag samlar på mig batterier. Och det är alltid så, man gör inte av med så mycket batterier. Men det är ändå alltid så här, vad ska jag göra av den här nu då? Jag lägger väl den i den här krukan. Och så väntar jag ett halvår. Nej, ett sjukt bra lifehack alltså att skaffa uppladdningsbara batterier. Det är smart för planeten och för att du slipper springa och för att du sparar pengar. Nästa hack handlar om vatten. Jag har faktiskt det omvända problemet i den här lägenheten. Det tar så lång tid för mig att spola fram varmvatten. Jag kan liksom få stå i duschen i 5 minuter innan det blir ljummet. Därför att ledningarna slingrar sig. Det tar så lång tid innan varmvattnet kommer hit. Och jag vet att det finns människor som... Alltså man får spola i typ lika lång tid för att få någorlunda kallt vatten, för man vill inte dricka ljummet vatten. Och då tänker jag så här, alltså hur bra är det inte då att använda den rackarns tillbringaren som man förmodligen har hemma? Då slipper man stå där och spola vatten, och så slipper man alltså flera gånger per dag, och man slipper liksom slösa på vatten, och så kan man också spetsa sitt vatten med goda frukter och sådär. Så att istället för att bara stå och vänta, det är inget kul att slösa vatten, så kan man ju använda den här. Och dessutom så kan man ju då lägga i såna här gosiga frukter liksom. Ah, jordgubbar och lite citron. Här är väl hur mycket roligare som helst att dricka än att bara stå och vänta på och spola vatten. Perfekt. Det tredje hacket har med kaffe att göra. Jag har ju verkligen blivit en kaffedrickare. Alltså jag har ju druckit kaffe länge, men jag har ju liksom försökt stå emot det. Men nu har jag givit upp. Så att ja, det går åt några koppar kaffe här per dag. Och ja, men någonting som vi slänger väldigt mycket i Sverige, vilket är inte så konstigt, för att det är en restprodukt, det är ju kaffesump. Men nu hörni,
ska jag delge ett klimatsmart hack här. Alltså därför att ibland så ber man ju sig iväg till typ blomsterlandet för att handla blomnäring. Det behöver ni inte göra längre. Därför att kaffesump är skitbra att ge till växterna. Det står så här på en sida som heter Gardena eller Gardena. Kaffesump är ett mirakelmedel för dina växter. Den är rik på kväve, fosfor, mineraler, kalium, vilket gör den till ett naturligt gödningsmedel av hög kvalitet. Och den här kan man då ge till, man kan gödsla rabatter med, man kan ha i krukväxter och på inomhus, i inomhusväxter liksom. Så att då gör man helt enkelt bara så här, att man tar sin lilla kaffesump, man behöver ju inte ta allting, och så häller man ut den, jag tar lite grann, behöver en kaffe. Så låter man den bara liksom torka upp lite på en tidning eller på ett papper. Men jag har ju självklart förberett det här. Det var ju smart att jag la den här. Men jag har förberett det här. Så att jag har liksom redan torkat lite kaffesump här som ni ser. Ni ska få komma lite närmare. Den här kaffesumpen har legat här och liksom bara torkat till lite grann under kanske en timmes tid. Max. Så att det är väl bara att ta lite så här. Så kan vi ju ge en av mina blommor lite näring. Ja, du växer faktiskt lite dåligt måste jag säga, lilla mangon. Så att här får du lite kaffe. Så kan vi hälla på lite vatten. Ja, men så har ni lite hängiga blommor och känner att gud, jag orkar inte åka till affären och handla massa grejer. Ja, då kan ni bara ta lite kaffesump efter att ni har kokat er en god kopp kaffe. Det fjärde klimathacket handlar om att minska matsvinnet. Alltså jag menar, hur många gånger har inte både du och jag köpt såna här krukor, eller alltså en krydda på kruka. Och så kommer man hem och så efter 4 timmar så är den så ledsen. Antingen koriandern eller basilikan eller persiljan, de är så ledsna. Och speciellt koriander och basilika tycker jag kan verkligen så här på några timmar bara total dö. Om man funderar, alltså, vad gör jag för fel? Men jag har börjat med grejen att jag låter den vara kvar i den här lilla plastförpackningen. Och så fyller jag ett glas typ en tredjedel till en... Jag fyller glas med lite vatten helt enkelt. Och sen så stoppar jag i min lilla kruka här. Så att den bara liksom nuddar vattnet, så att den har tillgång hela tiden. Jag tycker verkligen att de håller sig längre. Japp. Det sista hacket handlar om påsen, den omdiskuterade påsen. Jag menar, hur många gånger har man inte åkt till butiken och så står man där igen utan att ha med sig sin påse? Alltså kanske för att man har glömt eller för att man ska spontanhandla. Jag tycker att varje människa som nu ser på den här videon, precis när den är slut, öppna sin lilla låda där man har sina påsar. Och så, alltså jag brukar ju använda en sån här när jag handlar. Alltså en sån här tygpåse. Men är det så att man har, alltså både en sån och man har plastpåsar hemma. Man kan ju återanvända alla påsar. Så att, linda ihop din påse. Liksom, och gör den liten och smidig. Och så bara lägger du den i din väska eller tygpåse, eller gå ut och lägger den i bilen eller sådär, så att du har en eller flera med dig. Du kommer aldrig mer behöva oroa dig över, nu snorar jag också. Ja, men för att behöva köpa nya plastpåsar, dels för att det kostar pengar, men också för att det inte är så bra för våran miljö. Oj, oj, hörni, alltså jag sitter här och tänker att ja, en del av de här grejerna kan man nog verkligen ifrågasätta om det är hacks eller inte, men ja, säg till om ni tyckte att det här var en rolig video, så ska jag tänka till lite mer till nästa gång också. Eller så får vi bara helt enkelt kalla videorna för klimatsmarta tips, men jag skulle vilja att det skulle vara hacks. Ja. Ja, innan jag avslutar så tänkte jag bara säga att jag har beställt hem såna här. Jag följer en tjej på Instagram, jag kan klippa in henne här för jag kommer inte ihåg vad hon heter. Men hon håller på med alcohol inks, som man kan göra jättemycket olika saker med. Dels så kan man hälla det på ett speciellt papper och så rinner det ut och bildar en massa coola mönster. Man kan också hälla det på blomkrukor. Så jag har tänkt att jag ska testa de här. Och den här videon kommer ju upp nu. Alltså jag undrar om jag kanske ska ladda upp den här redan på lördag och så kommer den här på söndag. Eller om det blir söndag måndag, vi får se. Ja, jag tycker att det ska bli kul att testa. Hoppas att ni ser fram emot det också. Vi ses snart igen. Ta hand om er. Kramar. Tjing!